Tja, Pover. Och välkomna till en ny del av Povers Let's Play. Fortsätter bygga på huset. Oj. Har det gått för den här? Ja, den är klar. Vi går och tar lite sand medan så kan ni grilla. Grilla. Ska vi ta här från kön? Creepy ljud. Hoppas ingen tycker att det blir så fult här i havet. Okej, det där blev fult. Alltså, det där blev så snyggt. Massor kor. Bra svenska där. Massor av kor det fanns här. Undrar faktiskt vad det där räcker. Fyra logs. Ja, vi sätter ut. Vi går och hugger lite trä medans. Fixar såna här. Och det här är säkert lite tråkigt att kolla på. Men efter jag byggt hus, vad ska jag göra då? Tror jag ska mina så jag får en iron armor och sen lite tools. Sen tror jag går och utforskar landskapet. Vi kommer inte behöva så mycket av de här logsen, så jag gör allt direkt av dem. Blir det där snyggt? Vi har en liten bak där. Det är väldigt snyggt landskap här tycker jag. Väldigt snyggt. Oops. Det är faktiskt snyggt. Ska jag ha fyra dörrar? Ska vi gräva ut golvet medans? Men vi sätter ut de här först. Som ni ser, det är fartygsback. Till nästa video kommer jag ha Redcraft. Jag har det här texturepacket för att jag har varit ganska lat på att inte ladda ner Optifine. Och det ser väldigt konstigt ut då. De här är väl fredliga eller inte?
Vi behöver bara hugga ett träd. Bara ett träd. Aj. Det är någon tor här. Shit. Om ni inte vet vad jag menar med Tor så är det ett Hunger Games kit. Jag tror att de flesta faktiskt vet vad Hunger Games är. För jag är 99% säker på att alla de här prenumeranterna jag har så kommer från Simons kanal. Och förresten, tack så hemskt mycket för 100 prenumeranter. Jag har inte behövt jobba så hårt för det. Så det, man behöver väl tacka Simon mest. Ja. Tack, tack Simon. Så. Har vi alla logs på plats? Ska jag sätta ut de här sista. Ni får gärna kommentera också vad ni tycker om huset, ifall det är snyggt eller ifall det är Jack Ripper, ifall det liksom ser konstigt ut. Shit! Nej! Ha. Tack Ripper. Det hjälpte jättemycket det där. Och jag tror inte ens att alla logs kommer räcka nu. Snälla. Har sen någon log här någonstans? Det där gick inte så bra. Har vi slut på kol? No. Det var inte bra. Flyktväg. Hoppas finns det kol här. Japp. Två kol. Bra. Och jag är nästan... Och jag väljer nästan att göra... Fuck, vad var det? Vi tar lite iron. Vi ska ta lite iron. Och kol. Vi behöver inga ta så mycket iron. Vi kan mina det lite senare. Sten kan vi ta till stone brick golv. Och vad ska man säga mer då? Jag har snart andra prestigen på Black Ops 2. Jag vet, jag spelar väldigt mycket. Och jag ska också skaffa sig Black Ops 2 till datorn. Han har på Xbox. Ett X och sen en box efter det. Kol. Ska vi ta den här kolen? Ja. Såklart vi ska. Aj! Det var inte alls snällt. Vi kan ta det iPhone-et. Har du en sår ska du något roligt att ha. Och det här, om jag inte har sagt det, är det tredje avsnittet. Varför tar jag grejerna då när jag
sagt att jag ska gå upp. Oj, massor med kol här. Ah! Ja, men det var allt för det här avsnittet, så ses vi i nästa video. Ha det så bra. Hej då.